Gå hem med Oskar Linnros i P3 i morgonpasset. David heter jag och Jörgen heter du. Det är jag. Och sen så har vi också Kakan här. Hej. Vi alla sitter med mustasch som Kakan har hittat någonstans. Ja. Och det blev genast lite festligare. Jag har ju för fan öppnat vår adventskalender. Och där låg det 4 stycken. Är det här i lucka 9 då? Eller? Jag. Aha. Jaha. Man kanske slår på SVT Play nu och tänker, vad gör de? Sitter de och värnar om prostatan nu när musikhjälparna smält igång? Precis. Ja, det kanske vi gör. Mm. Det har vi faktiskt rätt men att göra. Men vad fräcka producent, hon har inte satt på sig den. Vill du inte ha den eller vill du vänta tills och ge den till Jesper? Mm. Jesper ändå kanske. Är det så det första du associerar med mustaschen? Men så fort du ser en mustasch tänker du, ah, prostata. Ja, faktiskt. Det har blivit den här... prostatakampanjen. Ja, lite grann. Men vi har ju liksom andra. Som olika... Kan du inte ta mig på allvar? Nej, men för att den har ju lossnat. Ja, din med kan jag säga. De sitter sådär tycker jag. Men vad har du för karaktär då? Jag har den här, din mustasch, den är ju lite så här, den är tjockare, den är lite mer, jag säger Gorbachev, den ja, kanske inte stämmer. Fast du sa ju innan att den var pervers. Ja, men den är lite pervers. Mm-hmm. Lite YMCA, wow, så. Ja, du tycker att bögar är perversa. Ja, nu lägger du ord i mun på mig, Kakan, det där får du stå för själv. YMCA är ju bögar. Ja. Ja, men vadå? Det är väl lite kinky. Det är väl lite kinky med läder och lite mustasch och sådär. Okej, så är det i alla fall. Bara vaniljsex. Ja. Okej, nej, men det är bra. Då vet man vaniljstångsex, det är det enda som gäller. Så är det. I vilket fall? Nu tar jag man kan ju liksom inte prata det. Nej, man kan inte prata. Men menar du att man får en karaktär med mustaschen? Alltså, ja. Ja, okej. Okay. Då är jag någon som bara skjuter folk här plötsligt. Ja, för du fick ju wise guy-grejen. Nej, vet du vem du är? Du är Jim Carrey i Dumdummare när han klär ut sig till någon som när han klär ut sig till den här snubben som ska spöa killen på toaletten. Jim Carrey, det är Ja, men det sitter alltid på en sån. Ligger latent, konstant. Det är någon som spelar jävligt hög musik, alltså. Är det? Hör ni? Nej. Vad är det för jävla as? Det är som en fest som pågår så här vid 7:40. Ej bjudna på den här festen, om man säger så. Det som är kul, klockan 8 så kommer Jesper Röndahl från institutet hit, också ståuppkomiker och många andra titlar som man kan från sin egen domstol, va? Hej domstol också. Fy fan vad jag har lyssnat på det. Och jag blev lite orolig för, jag vet inte om han kommer komma. Det står att i vårat rek som vi får om våra gäster så står det, jag har inte kunnat kontakta Jesper inför hans besök på grund av det är en tysk kvinna i andra änden av luren. Just det. Såg på Twitter att han efterlyser bra restauranger i Berlin. Så vi kan ju bara anta att han är där. Mm. Har han något in? Smoking hot out of Berlin i så fall. Exakt. Han åkte direkt från Bergheim hit. Han luktar nog Berlin när han kommer. Hur luktar det då? Jag har aldrig varit där. Svett och kåda. Kommer att dra in djupt. Svett och kola. Nej, jag vet inte. Kåda, konstigt. Mm. Du har ju varit i Berlin, David, nyligen. Ja, jag har varit i Berlin och det är väldigt alternativt. Luktar gränd. Jag tycker inte det är speciellt alternativt. Nej, för dig, nej. Nej, men jag tänker så här, när jag kommer tillbaka, det kändes när jag kom tillbaks, så kändes, nej, när jag var där så kändes det som att jaha, det är här alla på Södermalm hittar inspiration och applicerar det här på sig själva. Mm. Eller tvärtom. Jag är ju, eller tvärtom, absolut. Jag är ju inte en Södermalmsperson, det vet ju du, David. Nej, det är snarare tvärtom. Jag tror att du är en sån. En Södermalmsperson. Ja, där går meningen isär. Ja, men du håller ju på med lite keramik och lite så här artifarty och det är väl lite, det är ju Södermalm är ju artifarty. Känner du igen den minen, David? Ja, men okej, okay, om jag säger så här, ateljé, om jag säger så här, vad är typiskt ateljéställe? Södermalm eller Vas? Norrmalm? Både och, ska jag säga. Nej, alltså, så är det inte. Boom. Mm. Ja, tycker ni att jag har fel, då blir det låt. Ja, så jävla min. Då kan ni rätta er efter det. Alltså.
knäpper mina fingrar med Linda Pira och Storkakan. Du kanske vill rätta mig där? Ja, fuck you. Jag har ateljé i Norsborg. Är jag så? Mm. Ja, det är ju inte jättelångt ifrån Salazar Borsernas studio. Just det. Jag tror också att Södermalm kanske har varit det som du talade om, men det har blivit uppköpt nu av människor som har pengar och kan köpa bostadsrätter. Lilla Östermalm kallar man det, va? Ja, fast det är precis. Större än Östermalm i omfång, men inte i pengar. Alternativa Östermalm. Ja. Men jag filar naglarna, det är inte helt fel. Nej, det får man göra när det är lite så här narre ute. Med den här, det är narrigt idag, ja. Det är narrigt. Ja. Nej, men jag såg, eller vad var det jag hörde? Jag hörde någonting om att det hade slagits köldrekord idag med någonting minus 40. Minus 40,3. 40. Just det, det var den. 40,7. 40,6 tror jag. 40,6. Jag sitter med en artikel här. Nytt köldrekord i natt. Känner mig hemma. Det är alltså ett citat, ett ryckcitat från intervjun, en djup intervjun som har gjorts med Olof Sarri, som är nöjd med att det äntligen har blivit ordentligt kallt. Som också kallt. Med dansbandet Rogers. Ja, han spelade triangel där. Det lade de ju ner för några år sedan. Då, så han är med på turnéerna. Han är inte med på inspelningarna. Videoinspelningarna, nej. Nej, han är inte med i studion heller. Nej, men han får stå med i eftertexten. Det har med en egen tangent på synten. Som det han gör, det kan man nu alltså trycka på en knapp. Ja, men säg inte, ta inte upp det för att det är jävligt känsligt. Ja, just det. Tidigt på söndagsmorgonen, det var alltså igår, för er som just vaknade, vad är det för dag? Herregud, vart är jag? Olof Sarri, han gick ner till brunnen för att elda så att den inte frös. Och nu, redan där förstår man ju vart i landet vi befinner oss. Ja, ja, det är inte Södermalm, om man säger så. Inte. Är det i ens ateljé i Norsborg? Nej, du har inte en brunn som fryser till mitt i ateljén. Den fryser inte till Svana Gatage. Under natten var det nämligen köldrekord för året i Nikkaluokta. Asså. Minus 38 grader under fryspunkten. 38 grader under fryspunkten måste det vara. Det är minus 38. Minus, ja. Men en absolut... Det här kan vi ta med Jesper Rönndahl. 279, va? Ja, Kelvin, eller? Nej. Ja, det är absolut normalt. Nu har elementen äntligen rättat till sig. Nu känner jag mig som hemma. Skrattar Olof. Nej, nu lade jag till själv. Lennart Jäkel? Ja. Vad heter han? Lennart. Senare på kvällen. Bette är som i minus 40,4 grader i Nikkaluokta. I Nicaragua? Ja, det hade varit sjukt. Där med ateljéerna där. Då är det kallt. Alltså Lennart Jäger, vad ska man säga? Lennart Jäger, han stänger väl aldrig munnen riktigt. Yeah. Han har liksom så här, han liksom vädrar tänderna med flit. Hittills har 2013 varit onormalt varmt, tycker Olof Sarri. Annat var det när han var barn. Minus 380 varje dag. Ja, han föddes ju i is. Ja. Olof Sarri, han kom han ut, så. Ut från sin mammas isade vagin. Instant cold. Han blev is innan han träffade golvet, så att säga. Men tror att man känner att det är så här, men då är det ganska soft med 20 grader minus är ganska soft då. Då är det t-shirt liksom. Då är det t-shirt. Ja. Men vad fan är skillnaden på... Jag fattar den uppenbara skillnaden mellan minus 40 och minus 20, men vad fan är skillnaden? Ja, det är lite torrare i luften tror jag. Jag minns ju själv, jag känner mig själv lite genuint norrländsk när jag läser det här, för att jag har ju bott i Kalix ett år och då var det köldrekord 42 minus var det. Så där är ju ingenting egentligen. Nej, så jag börjar liksom, man känner när folk säger 40 minus, ja men då skulle det varit mer på min tid. Då gick man ut på älven, tog man av sig jackan och tyckte det kändes varmt. Så började huden till att frysa. Det blev is på skinnet. Fy fan, jag var så där och dö så många gånger. Var du nära på att dö någon gång på riktigt? Man gick ut med en Ica-kasse. Tror du plast klarar 42 minus? Den strimlar sönder sig i kylan. Alla varor ligger djupfrysta längs vägen hem från affären. Man får gå och plocka där om man vill ha sen. Ja, när men man ska... det gör ju inget, för det är ju djupfryst! Finns andra kassar än Ica, vill jag bara säga. Ja, bra där. Public service-kakan.
Stars Align med Lale. Mm. Ja, det var det. Ja, det är helt det kan ja, inte. Jag bara hålla med. Det är intressant här i den här spellistan som man har. Så står det, då kan man trycka på infotext just för att det. Se hur folk uttalar sina namn så att man inte säger fel. Va? Ja. Men du har ju mig. Jag vet, så jag tryck på den här infotexten. och så vet du, så Lale, då står det Lale med A som i krage. Vem är det som har suttit med de här? Skrivit det. Vem har liksom fått projektanställning här? Heter hon inte Lale? Nej, det står Lale. Nej, som i krage. Det är inget konstigt. Nej, den där tankregeln kommer jag nog ha med mig resten av livet varje gång jag hör Lale. Ja. Jag tänker på som i krage. Ja, det är som det här alltid stavat alltid med två L och aldrig stavas aldrig med två L. Hallå, jag såg ju liksom Lale. Med krage, innan hon var känd på Kvinnofolkhögskolans på lesbisk festival först 2003 eller vad det var. Det var så pass starkt att alla grät rakt ut, tror jag. Så jävla bra. Spelade det någon roll att hon inte var känd än? Eller var det bara någonting du ville poängtera för att det är lite mer alternativt och coolt? Det var, ja, men alltså, det är ju ändå fantastiskt. Fuck you, David, din jävel. På tal om det, här har Anna skrivit in: skillnaden mellan Södermalm och Berlin är att Berlin vill vara unika med versaler. Jag tror att hon borde ha versalerna på vill. Men det vill väl Södermalm. Men på Söder tror folk att det är alternativa, men det ser likadana ut, säger Anna. Så det är det, nu har hon sagt det. Och ni kan också skicka in, för att vi kommer att prata lite om Berlin och pingvinerna i Jesper Röndahl kommer sen. Och då kan man om man vill komma. Om man vill komma, vi vet inte om man är kvar i Berlin eller inte. Nej, men då spännande. Kan man skicka en sms och fråga, ni kan fråga saker om pingviner, om Jesper själv, om Berlin. Ni kan ha åsikter som och då kan man alltså skicka in det till 72250 skickar man det till. Man skriver P3 mellanslag och bra, sitt Jörgen. Påstående eller vad det nu kan vara. Ja, och sen så sen är vi två stycken som har vuxit upp i Lundområdet, och sen så du har ju bott i Lund och så är du från Uppsala, så att, har ni frågor på det? Studentstäder i allmänhet, så kan man höra av sig också. Just det, alla är ju studentstäder. Vi är väl lite studentstad, är det inte det? Alltså, inte så. Nej, okej, okay. Men så här, man kan studera i Visby. Ja, det finns ju högskolor. Det är jättebra räddning, David. Ja, det finns så många högskolor runt om i landet, vill jag bara tillägga. Bra. Vakna till. Ja. Jag hoppas att Jesper är på väg. Vet vi någonting om Jesper? Han är på väg. Han är landad. Han är i Sverige. Och han luktar Berlin. Han kommer snart in. Och du älskar med honom, det är att han fick ett sms från Charlotte en halvtimme innan han ska vara här. Ja. Och enbart på grund av att han jobbar på institut så sa Charlotte att nu får du läsa på lite om pingviner, för det är det vi ska prata om. Typ som att nu kommer han hit som en expert om pingviner. Ja, vi tycker vi ska behandla. Och han säger halvtimmesexpert. Ja. Och han svarar ja. Han jakar. Men du den banken? Jak. Ja, nej, det finns många andra banker. Ja. Ja. Skit i det nu, för så skickar ni in istället.
Internationell med K i morgonpasset i P3. Det är David, Jörgen och Kakan som sitter här. Vad hon nu heter. Nej, vadå är vad hon nu heter? Har vi, vi varit lite slappa idag? Vadå då? Är det så? Är du rädd för det? Utstrålar jag rädsla, Jörgen? Nej, inte alls faktiskt. Nej. Det är därför jag är så chockad. Mm. Utstrålar jag chock? Varit slappa. Vi har ett ganska slappt jobb, ska jag säga. Vi kommer hit och sitter och sen så ja, men fast alltså, gå upp klockan 5 är inte slappt. Nej, det är inte slappt. Ja, är... Det är just det som är vår arbetsuppgift riktiga egentligen. Att gå upp, ja. Mm. Har vi några nyheter och Isabelle på tråden? Det har vi. Jaha, hej Isabel. Har det hänt någonting nytt roligt som du vill prata om? Ja, jag ska bland annat berätta om den största folkliga protesten i Singapore på hela 40 år. Men först ska vi börja i Sverige. Ja, för idag tas fallet om den misstänkta misshandeln på internatskolan i Sigtuna upp i hovrätten. 5 äldre elever tvingade en yngre elev att på knä fånga cheeseballs i munnen. När han inte lyckades med det fick han ta emot flera knytnävslag mot kroppen. Ja, det här är vad som framgår av tingsrättens beslut när de dömde de 5 killarna för misshandel till villkorlig dom med samhällstjänst. Alla åtalade killar valde att överklaga straffet och idag tas fallet upp i hovrätten. Killarna menar att de är oskyldiga, vissa att de inte ens varit med när det hände. Lena Ebevall är försvarare till en av killarna och säger att det var självklart att överklaga tingsrättens dom. Det var ett beslut som tog min klient ungefär 10 sekunder att fatta. Så fort han hade läst domen så sa han att vi måste överklaga. Han tycker att det här är fullständigt oacceptabelt. Tingsrätten skriver i sin dom att blåmärkena som den yngre eleven fått på kroppen och berättelser från vittnen visar att alla killar är skyldiga. Men nu ska alltså hovrätten ta ställning i fallet. Det berättade Hugo Renius. Igår var det lokalval i Venezuela och det blev en kul tillställning för sittande presidenten Nicolás Maduro, vars parti tog hem borgmästarposterna i uppåt 2/3 av kommunerna. Igår blev det kaos under en fotbollsmatch i Santa Catarina i sydöstra Brasilien. Supportrar rusade mellan sektionerna, de sparkade på avsvimmade människor. Militärpolisen flög dit med helikopter och landade mitt på planen. De sköt också för att skingra fansen. Efter att helikoptern flugit därifrån så återuppstogs matchen. I sommar är det VM i Brasilien. Efter veckor av demonstrationer mot regeringen i Thailand säger premiärministern Yingluck att det blir nyval. Och det där var alltså inte nyval. Här kommer presidenten Yingluck. Ja, premiärministern säger att det bästa är att ge tillbaka makten till folket. Där berättade hon på tv i morse. Men tiotusentals människor fortsätter att demonstrera idag. De vill inte bara ha nyval. De vill att den demokrati som finns i Thailand just nu tar en paus ett par år så man får bort alla korrupta politiker. Under tiden ska ett råd med okorrupta personer styra landet. Som Wan röstade på den sittande regeringen. Hon tycker det är bra med nyval för att skapa lugn, men om oppositionen är missnöjd med politiken får de helt enkelt försöka vinna nästa val. Den största folkliga protesten på 40 år. Ja, det kallar man de demonstrationer som varit i Singapore. Efter att en indisk arbetare blev påkörd och dödad av en privatbuss gick 400 personer ut på gatorna. Bilar brann, flera poliser skadades och 27 utländska arbetare greps. Nu finns det en rädsla för att det här kan elda upp missnöjda och underbetalda utländska arbetare som utgör en stor del av arbetskraften i Singapore. Från januari till november i år har 120 personer drunknat i Sverige. Och det här är 29 personer fler än förra året. De senaste åren har allt färre drunknat. Under 100 personer per år har drunknat. Idag blir det mulet och lite snö. Eller snö blandat med regn i Götaland. I västra Svealand blir det en del snö, men i resten av Svealand bara mulet. I Norrland massvis av moln, men på flera håll kan det spricka upp. Från någon plusgrad i söder till ner mot 30 minus i inre Norrbotten. Och vi kan också berätta att det ännu kallare än 30 minus har det varit i Nikkaluokta. Där rapporterar SMHI, där det alltså var 40,5 grad minus. Där var Petri Nyte klockan 8. Producent var Kajsa Norell. Nu blir det morgonpasset. Tack så mycket, Isabel. Morgonpasset i P3. Älskar.